15, 10 och 30. Hallå? Jag behöver barnvakt. Jag kan komma. Se vad du kan hitta på henne som stödjer koppleri. Vad vill henne? Aha. Inget man kan ge till vem som helst. Var ska vi någonstans? Lyssna noga på mamma nu. Vårdat språk. Inga svordomar. Inga frågor. Ska välja en riktigt snygg tjej till din kollega. Alltså säkerhetsmässigt så är det här en total katastrof. Det där kan bli jävligt känsligt. Men! Kom lite närmare. Alla människor har möjlighet. Du är en väldigt speciell flicka. Du ska bara ha det bästa. Det enda du ska göra är att hålla käften. Tycker du om kläderna? Mm. Jag har valt dem själv. De är verkligen jättegumma. Jag menar det.